podden på väg till Paris. För er som inte vet så flyttar jag nu för enligt Victor 2 månader, men 3-4, vem vet. Det är ingen biljett hemåt till Stockholm. Det blir sommar, midsommar. Kanske kommer tidigare, vem vet. Jag kanske inte orkar med Victor när jag flyttar. Ses här. Jag har precis duschat och det är dagen efter. Victor har redan gått iväg till jobbet. Jag börjar inte jobba förrän imorgon, vilket är skönt, så jag hinner liksom landa lite. Idag så ska vi... vi... inte göra så mycket. Jag tänkte åka iväg och till Victors jobb för att luncha med honom. Så jag tänkte gå i Lämmare och kika. Jag älskar ju att hänga i de områdena. Och sen så ska vi kanske på middag ikväll. Vi får se. Men det är det. Nu ska jag göra mig i ordning. Men jag håller på att göra mig i ordning. Så jag tänkte att ni ska i alla fall få veta lite. Kring vad jag gör i Paris. Så min pojkvän, han kommer ju härifrån. Som ni har sett i mina tidigare videos så har jag ju varit här en del. Och jag sa upp mig helt enkelt från min roll i Stockholm på Sadig Voltaire som assistant store manager. För att flytta hit. Jag kommer att bo här tills sommar börjar. Och... sen får vi se. Jag ska jobba som part-timer på Sadig Voltaire i gallerian som ni säkert har hört talas om, Galleri Lafayette. Jag ska jobba tisdagar till fredagar. Från 2 till 8 i tanken. Och sen så ska jag plugga franska. Så jag är ledig lördag, söndag, måndag varje vecka. Så att vi kan hitta på grejer och så att jag även får tid med Victor. Eftersom han både pluggar och jobbar alla dagar på vardagarna. Sen så har jag ju min tjejkompis Sofie här. Men sen så är tanken att jag ska lära känna nya människor och bli familjär med språket. Vilket jag inte är. Victor brukar skoja med mig på franska så det är väl de enda... orden jag kan och man är alltid duktig på att lära sig fula ord för man kan lära sig en hel konversation, va? Vi får se helt enkelt. Det här blir ett mission. Så bear with me tänkte jag säga. Men häng med mig. Det här är min resa med er så jag tänkte att ni där hemma ska få se det. Och sen så hoppas jag att ni gillar det. Tåget. Det är 10 grader och solen skiner. Det känns så sjukt att gå själv på gatorna. Men det är bara att lära sig. Vi ska äta lunch som jag nämnde tidigare. Och Victor vill ta mig till något pastaställe tror jag. Ja, det är det bästa pastastället i the neighborhood. Enligt honom. De säger bara pasta. Vi får se, jag uppdaterar det. Vi har fått i vår mat. Och jag beställde en champignon tryffelpasta. Och Victor beställde en med milda, mandlar, persilja och tomater. Nu så
så matta som fyll på en tunnelbanestation som heter Rudeback. Alltså det är så fint väder. Lite kallt. Det ska vara kallt den här veckan, men sen så kommer det bli bättre väder. Det blåser som fan. Men man är i Paris, så man ska inte klaga. Och Sofie ska äta lunch. Så det blev dagens soppa med bröd och jag fikar. Jag vet inte vad jag har beställt. Det hette ill vadå? Jag vet inte. Och tannant. Och så kaffekräm. Nu har jag även sagt hej då till Sofie. För nu ska jag gå till Mercedes-butiken som jag och Victor besökte i förra vloggen. Det är bara jag igen. Här måste man verkligen hålla koll på gatorna för alla börsar. Men det handlar bara om att man ska ta för sig. So wish me good luck. Nu är jag här igen. Det var såna här glas vi köpte i Marrakesh. Jag vet att jag glömde visa det, men här har vi dem i alla fall. Här kostar de dock 5 euro styck. Vi köpte 6 stycken för 80 kronor. Så ni fattar ju. Men alltså, man vill ha allt här. Kolla. God morgon. Idag är det tisdag, det är dagen efter. Jag har precis ätit frukost och dricker min kaffe. Jag var väldigt trött när jag gick upp. Men nu är faktiskt klockan 20:20 och klockan 2 så börjar jag min arbetsdag på butiken i Galeri Lafayette. Och nu ska jag åka till jobbet. Essentials masken, den måste vara på tunnelbanan. Och wish me good luck. Ni hänger med en bit i alla fall. Nu är jag på väg. Nu ska vi se. Det är regnigt. Andra dagen på jobbet och jag börjar om några minuter. Jag kommer en kvart tidig eftersom att jag har så svårt att veta när jag ska vara på plats vid tunnelbanan. Men det blir bra. Idag är det lördag, jag är ledig. Victor står bakom kameran och idag är det bara en fix dag. Idag har jag på mig trenchcoat, byxor från Levi's. Victors mammas cylinväska, Le Trio bag som jag älskar. Sen har jag min sovtröja och en kashmirtröja. Solen gick precis i mål, men Victor vet inte hur man filmar outfits i solen. Så nu får ni skuggan. Puss! Ska hit.
vi i Saint-Louis där vi var sist jag var här på besök. Och jag har beställt in en koko. Vi försöker översätta vissa grejer som Victor inte kan översätta till mig eftersom han inte kan franska. Nu har vi fått in våra förrätter och vi har vit asparagus. Ja. Sparris på svenska. Exakt. Och sen så har vi ceviche med kokosmjölk och vad var det med koriander. Ja. Ja, och det gillar jag inte. Jag hade glömt och vlogga lite. Vi har i alla fall ätit på en restaurang i Île Saint-Louis. Och this is Paris by night. Jag har på mig klackar för en gångs skull. Och samma väska som tidigare idag. Och klänning. Mina slacksbyxor. Eller byxor med slacks. This is it!